synonymer. I alla andra språk så har liksom alla snuskiga orden betyder fem olika saker. Man kan säga liksom, jag menar det. Jaha, jag trodde, nej, jag menar det. Men i Sverige det är det liksom ett könsord, det är liksom bara, vad äcklig han är! Han säger könsord! Det finns bara ett enda ord som jag tycker som har någon som helst dubbelbetydelse. Det är ordet stånd. Det är bra. Det kan vara en gammal kärring som säljer små pjäser och så kan det vara en jävla pjäs. Nej, men liksom det är ett bra ord, va? Men annars så finns det ingenting. Och nu vet jag att någon där ute tänker, men mus då? Mus? Varför säger han inte mus? Är han dum i huvudet? Viska mus till en jävel. Mus! Jag säger bara en sak. Mus. Vad var det för försöksutskriven mentalpatient som någon gång i tidernas begynnelse i Sveriges avlånga land tog två kvinnolår? En mus. Allvarligt talat. En mus. Han kan inte gärna ha femma i biologi, den killen. En mus. Och ännu värre blir man tänker på att vi i Sverige, vi har fått en mus. Medan i staterna har de fått en pussy. Som betyder katt. De får en svart panter och vi får en taskig gnagare. Vad fan är frågan då? Och nu börjar man ju se en viss form av kvinnosyn också, va? Jänkarna, de har ju alltid varit livrädda för sina tjejer. Ja, det är en vits och den risar, den äter upp med. Oj. Men där är piper och gnagare gott och gott, va? Det är mer än ordet, va? Jag menar, vi killar har inte klarat oss bra heller. Vad heter vårat stolta organ när vi träder in? Varför tror ni tjejer att vi dricker så jävla mycket? Tror ni det är kul att kliva in i sovrummet på natten och säga, här har du min snopp. Snopp, är det kort och gott jäklar? Va? Vilket ord, kan ni tänka en kvinna ligga på rygg i svart porcelett? Träng in i mig med din snopp. Med en snopp tränger man ingenting. Med en snopp ställer man sig längst bak och säger, nej, jag är bara snopp här, jag väntar, du kan gå före. Va? Det är ju brutal. Oj, det tog tusan att vi har blivit hemma där, alltså. Det finns bara en sak som är bra nu med den svenska tidningen. Det är att nu behöver man inte gå och köpa en sån här läskiga pin-up-tidningar och sånt där. Utan nu räcker det med att man köper Expressen eller Aftonbladet på söndag. Det tycker jag är så fint. Hur många killar här såg i höstas när det stod på Expressens söndagsbilaga? Så lär sig mannen att få 16 orgasmer på 2 timmar. Och jag tänkte, äntligen! För ända sedan den dagen jag var 17 år och första gången fick höra talas om, och hon fick en 10-minuters orgasm. Och min första tanke var, vad fan gjorde killen under tiden? Jag har en viss inverkan på karar. Nej, men jag tänkte, det här är en höjdare, va? Medan hon ligger där och skakar i 10 minuter kan jag ju ta en fika och en cigarett och komma i form igen, va? Så när jag såg det här med 16 orgasmer, jag rusade ju till Pressbyrån, kan jag få 3 Expressen nu? Och så tänkte jag på vägen hem, jag undrar hur det där går till, alltså. För det går ju inte rent fysiskt att producera på det sättet, så det måste väl vara någon form av japansk datachips man monterar in där. Men det visade sig att det var inte alls, utan det var nämligen någonting så upphetsande som torrorgasmer. Det visade sig dessutom att man var tvungen att hjälpa till lite själv. Så det var bara att gå in på toaletten, låsa dörren, och nu ligger du löst till, och upp med Expressen på väggen. Och så börjar man läsa, och så skulle man med höger långfinger hitta en punkt. Som låg. Den ligger alltså precis mitt emellan, alltså strax bakom, mellan klockspelet och stora allvaret. Och så skulle man trycka helt lätt där. Det gäller att inte trycka för hårt, för då påskyndar man allting. Och när jag stod där med Expressen på väggen och fingret rakt upp i zenit, då tänkte jag, jag undrar hur många svenska män som står så här just nu. Och min nästa tanke var klockren. För då tänkte jag, tänk
om vi i denna sekund blir invaderad av en elak fiende som tränger in över landets alla gränser och hittar hela den manliga befolkningen. Oh. Du, de hade vänt fort. Vi tar Danmark istället. Men innan vi skiljs ikväll, ett sista råd alla killar här ikväll. Ikväll när ni kommer hem, bjud henne på det där lilla extra. När hon ligger där på rygg framför er, tänk, när du din lilla jävel. Gör i ordning fingret. Smyg det bakåt. Hitta punkten. Och redan efter 7-8 så är tjejen så luftfylld så hon svävar fritt. Och då har man nått gränsen för lycka. Tack för mig, hej. Som det där med bröst till exempel. Ni killar, ni tänker inte på det så mycket som med bröst. Ni håller på där och drar och pillar och... Ni räknar kallt med att det ska finnas två bröst där hela tiden, va? Men tänk de som har stora bröst och springer omkring och släpar på dessa bröst hela livet. Dag ut och dag in. Bröst, de hänger där och de är med där alltid. Och... Som du. Eller som ni andra tjejer. Som du, du har bara ett par gram där till exempel. Du behöver inte tänka på sånt. Och jag läste i Alles. Jag försöker hålla mig ajour. Jag läser Illustrerad vetenskap, tidningen Hälsa. Och så läser jag Alles. Och så American Hustler. Jag försöker hålla mig ajour i samhället. Och då läser jag en fruktansvärt sak där i Fråga doktorspalten i Alles. Att man kan få axelspänningshuvudvärk om man har bröst. För att det spänner och det drar och BH:n drar fram hela partiet. Och man sitter ner och man låser sig och man gymnastiserar ingenting alls, va. Och många använder sport-BH dagligdags. Och det ska ni inte göra. För det, då drar det fram. För en sport-BH stod det där i svaret att det är inte gjort för att man ska använda dagligdags. Så nu har ni fått det tipset, va. Så ni vet det. Aldrig att man hör att någon snubbe har fått ryggskott för att han har hängpung eller såna grejer. Nej, nej, nej. Rent fysikaliskt sett. Utan mannen, han bara stövlar då. Och bröst, hängpung, ja, det vet ni själva grabbar. Det syns inte så mycket. Jag var på sån norsk nudiscenter var jag inte på, men dansk nudiscenter var jag på. Sicka goa pungar var det här. Det skulle ni sett. Egentligen borde det finnas punghållare för en del. Känns som det finns BH. Jo, så det är massa sådana saker. Och när de blir gamla brösten, det vet väl ni som är lite gamla. Som du. Du är, nej, jag skojar. Men nu, har vi någon gammal här? Du kan zooma in. Hej, nej. Men nu... Men ni vet tjej, och även ni som är unga också och som har haft lite barn och sådär och när de har ammat färdigt sådär. Det är inte som när ni mötte er kar i början. Det är inte som när ni gullimulade i början. Det blir mer något blå, ja, något blå, blått ådrigt som hänger. Som ett par jaktväskor kan man säga. Och ni blir utnyttjade ni kvinnor. Mannen han är oftast grov och hård. Han kommer hem efter jobbet. Han kastar sin bajsack och sånger tvättgojen. Sen går ni in och lägger sig på sängen. Kvinna, nu är det dags. Så är det. Framförallt för många KDS-kvinnor ute i landet. Det är hårda bud. Det är hårda bud. Ja. Prästen han kommer hem, fly förbannad. Han har inte kunnat snott ur kollekten idag heller. Nu ska det straffnullas. Ja. Ja, det var dåligt. Men... Jag vet hur det är att vara kvinna. Jag står på er sida. Mot Moderaterna, mot KDS-arna. Jag vet. KDS-are förresten, det är det finaste man kan ha i sängen. För en KDS-kille är inte så... För när det går för en moderat-kille, det är mer så här... Hur mycket kostar den? Eller hur? För en KDS-kille! En
Kod Eskil är smidig killa, det blir inte så mycket väsen av när det går på honom mer sådär. Det spritter till lite benen sen är det över. Jag var på Buxensklubben och tränade med Håkan Olsson Sankt Bernhards under min hund Nisse då. Jag har en stor Sankt Bernhards, eller en dobbman. Och vi sprang bank bakom. Lyra! Kastar lyran dit och kom tillbaka hit och dit och hunden sprang fram tillbaka va. För den där hunden, både kom hit och kastade mig tillbaka och så springer inte jävla god tro va. Och den Sankt Bernhards hunden, den ser ju inte lilla mig, nej. Den har ju ögonen liksom på bollen och, bollen, och jag har också ögonen på bollen. Så jag ser inte hundjävlen. För den ser ju inte mig. Så jag får den där Sankt Bernhards hunden över mig och bollen under mig ligger. Och hunden bara blöt, hårig, 70 kilo, bara ligger och slickar efter bollen. Och när jag låg där under hunden så tänkte jag, så här är det vad kvinna har en man över sig. Så här är det. Ja, vad ska vi göra med mig nu? Så jag checkade när läkaren kom och sa, ja det här ska vi operera. Hon är dansk, hör ni själva när jag säger, det här ska vi operera. Här ska inte opereras någonting, så jag. Jo, men vi måste operera, för att hade du brutit benet, alltså så hade det gått då hade vi inte behövt operera. Men nu är det brutit så, då måste du operera, för annars glider det ner så här när det läker. Jaha, ska jag tänka på det nästa gång, jag bara, men ursäkta. Men man vill ju inte säga till besvär, men det blev så. Så körde de in mig. Så säger läkaren så här, här har du druckit en del öl. Och annat kanske. Ja, det har blivit lite grann. Vi har tagit livet av några grisar uppe och så blir det. Ja, men så han, då blir det svårt att söva dig. Det får vi inte göra med folk som har fått hit för detta. Utan vi får nog ta en sån här ryggmärgsbedömning. Eller vad det kallas. Så jag fick en spruta i ryggen istället. Ja, men då tar vi den så. Då var jag lite glad där. Så att, jag sa, det är bara, jag tar en spruta vad som helst. Så kör de in den i ryggen. Och där låg jag med sprutan i ryggen. Jag hade inte sprutan i ryggen under operation. Men jag låg där och opererade så här. Och härifrån och ner så var det på den här tandläkaren. Bara, man kunde ta så här på benen. Jag kände ju att det fanns det med rara. Så låg jag där och så operationen gick väldigt bra. Jag la mig i hela tiden så att narkosläkaren sa om du inte är tyst nu så söver jag ner där trots alkoholen. Men vi fick iväg mig i alla fall och upp på salen och så sa jag, kan jag få något att sova på? För det ska man ha då när man är opererad. Så, här, ska du få? Så jag fick något att sova på. Så jag somnade så gott där på kudden och mådde så bra där i mina drömmar. Så vaknade jag. Jag vet att det sista jag tänkte var så här, konstigt, jag har nog fått i mig en 10 pilsen. Varför att man inte blir pinkig nu? Det brukar man ju bli, vet nu, som sitter här. Men ja, det är för att jag kommer en dag imorgon och så tänkte jag och somnade där och så. Och det gjorde det alltså, någon frukt, ja, herregud när jag vaknade på morgonen. Då kom jag på att den här förlamningen, alltså bedövningen, den bedövar även de här organen som man har då, så man känner inte att man är, men så släpper bedövningen då under min sömn. Och då kommer alltihopa tillbaka så här. Och jag vaknade, och det var det värsta jag har varit med om i mitt liv. Alltså, när det började verka under armhålorna, då det var så va. Så jag bara, syster! Sist, jag måste pissa, jag får ha något sådär. Ja, då kommer hon med, har ni sett sådana? De är sådana och så går de upp i en strut där och rymmer ungefär 2,5 gallon. Nej, de rymmer nog, då kan det bara 3,5 liter ungefär. 3,5 liter rymmer en sån där då. Och den fick jag snabbt ner så här under täcket. Och så, herregud vad gott det var. Jag var så lättad, jag dör. Åh gud vad skönt, jag kände att jag släppte härifrån armhålan så det gick ut. Åh gud vad gott det var. Så låg jag, sa till mig själv, jag sa det inte. Men jag låg där och njöt. Så kände jag så här, herregud jag börjar bli varmt i sängen. För det blir det så här. Och då tittade jag, nej men här, syster! Jag får ha en till! Och då kom systern in så här. Det här var på skenlasarett. Jag har fortfarande rekordet där. Det är ingen som har lyckats i närheten alltså av denna uppgift. Men sen så fick jag en till och syster hon balanserar ut den här. Jag tänkte, får man nog skamliga förslag här vackert av med den kapaciteten som kan räkna ut. Men jag var ut den här så fick jag ingen ny då ner under. Men då vet ni ju det att det är värdelöst när man väl har nupit av en gång. Den kan du ta också med dig så det är bara skit. Så det gjorde hon så. Ja.
Men då låg det, jo det glömmer jag aldrig, alltså mannen i sängen bredvid, han var lite äldre och inlagd för en sån här prostataoperation. Och hans blick kommer att för evigt sitta på min näthinna när de bär ut den här 3,5 litern. Och han reser till sin säng och bara, herre en jävla. Det är spännande, för då samlar man mamma och pappa och kompisarna, de få man hade då. Så vi fyllde soffan. Och sen ser man det, och det är ju spännande, för när man är lite artist och ska prata, då är tv det, är det bästa som finns för att synas. Och då satt jag tv, och det kom som en chock. För första gången upptäckte jag hur ful jag var. Då upptäckte jag att spegeln hemma i sovrummet då, den här helfigurspegeln som man, den har ljugit i 20 år. För vi killar, vi går omkring och tror att vi är världens snyggaste män. Vi har så otroligt bra självförtroende. Man står framför helfigurspegeln i badrummet eller sovrummet, och så har man en handduk och bak och slickat hår, och så typ, ja, jädrar i min låda. Oh boy. Det är lite Tom Cruise och Mel Gibson. Ja, det är som en blandning av alla på något vis. Lite Arnold, lite tvättbräda kanske. Ja, tvättmaskin kanske. Men. Och så, vi har så otroligt bra självförtroende. Och så upptäcker det där i tv att det inte stämmer. Som du, Leif, till exempel. Du är mycket fulare än vad du egentligen tror. Nej, men det gäller alla. Det så här. Det, och det lustiga är då, vi står hemma framför spegeln och jag gör likadant också. Jag står hemma och så kikar man i spegeln. Ja, om Lena Philipsson får punktering här utanför. Så är vi tvungen att ringa på då. Det finns ju ingen annan kåk i närheten. Och så ringer jag på och så öppnar jag i badhandduk. Och så ser hon mig och då är det ju klart. Det blir ju vi på något vis. Men då är, sen varför då Lena Philipsson skulle få punktering på markvägen 10A på Grisbacka i Umeå. Det var lite mer oklart, men visst, skulle hon få det så skulle det bli vi två. Och det lustiga är att det är precis motsatsen på tjejerna, för ni har världens sämsta självförtroende. Alla tjejer, det spelar ingen roll om ni jobbar som fotomodeller eller någonting. Det syns på tidningar över hela världen. När ni kliver upp på morgonen och tittar i spegeln så ser ni bara Birgitta Dahl. Du ska vara tacksam, Leif, för du träffar ju mycket snyggare tjejer än vad du egentligen förtjänar på något vis. Ni möts på mitten, det är väldigt käckt tycker jag. Så när jag kommer i den här otäcka åldern, det är läbbigt. Det är när kompisar börjar få barn. Tycker jag är snuskigt. För på något vis sitter i generna neder hur vi ska bete oss när de kommer rullande med den här barnvagnen. Då kommer de köra, och då måste vi sticka ner huvudet i den här lilla tittgluggen som bebisen har. Sticker vi ner huvudet och gussi, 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 gussi. Stackars unge, vad jag ser han. Alltså den lilla ungen, det är ju som en sån här grapefrukt som har varit länge inne i kylskåpet. Det är grön och rynkig och urvattnad. Lilla ansiktet. Tänk, ett ansikte som täcker hela dennes världsbild på något vis. Det är elefantmannen, porer som tennisbollar och läpparna bara fladdrar så här. Det är så konstigt att de skiter på sig hela tiden. Fruktansvärt traumatiskt på något vis. Det är läbbigt tycker jag. Sen de här frågorna som vi har också som är helt ofrånkomliga. Ja men hur gammal är han då? Ja han är 22 veckor. Ja men vad väger han då? Ja han väger 5 kilo. Det frågar vi ingen annan. Det här är min farmor. Hon är 63 000 veckor. Hon väger 89 kilo. Nej men gussi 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 gussi. Och så bajs hon på sig. Vad heter du? Det får jag inte fråga dig. Nej. Jag frågar hon bredvid, hon ser lite klyftigare ut. Hej, vad heter du? Vad heter du? Och hon har börjat gråta, det är tjejen där. Det är väl konstigt, fort man börjar titta på tjejer och prata lite allvarligt med, så blir en så nervös och så börjar de så här handen upp i ansiktet. Har ni märkt det? Det är väldigt mycket sånt. Kvinnor, så fort de blir nervösa, handen upp i ansiktet, hela tiden. Och jag kollar på henne, och det är nästan hela tiden. Det är nästan så här, vet ni. Ja visst, liksom jag börjat förstå innebörden av den här Mikael Wiehe-låten Flickan och kråkan. Alltså det, ja visst. Jo, det är så. Absolut. Än ser du glad ut? Ja. Han gör sig bara på tjejer, tänker du. Vänta du, det är min favoritplats. Hej, vad heter du? Anna. Nej, Anna. Vad häftigt. Nej men vilken tillfällighet, jag har en bokhylla som heter. Ja. Jo, det är sant. Ni är lite lika faktiskt. Ja. Fast den har fler hyllor.
Det är sant. Nej, ibland är det svårt att komma hit så här och ladda upp för att uppträda här. Alltså. Jag har svårt att hämta mig efter gårdagens upplevelse. Brons i skidskytte. Jag tyckte liksom, wow, vi är på gång, Sverige. Yeah, yeah, yeah. Så att det är lite svårt. Och det, om man kommer hit och man känner så här, liksom, det är ett fint ställe detta. Och här sitter inkastorföreningen, eller vad det är, eller vilken var det. Och liksom har klätt upp sig. Jag är inte tillräckligt fint klädd, tänker jag. Men så fick jag syn på det. Jag tänkte att jo, det var jag, min själ. Alltså, det var inga problem där. Nej, men du vet, det är jobbigt det där ibland. Man är så himla iakttagen när man står så här, va? Det är mycket så. Och jag har problem med frisyren, och du också. Det är mycket sådana här problem, alltså. Det är jättejobbigt. De brukar säga till mig att jag ska ha en sån här, lite mer öppet i halsen. Lite öppen skjorta så att man ser att jag har mycket hår på bröstet, va? Men vet du, det är bara mängden hår. Eller kunde jag lika bra öppet i ryggen, alltså. Det spelar ingen roll. Ja visst. Jag är sån som jag vet inte riktigt när jag ska sluta med schampo och börja med tvål när jag duschar, va? Det är liksom tvåmansbord. Detta är en underlig utövning. Två fullvuxna karar klär sig i cirisfärgad gladpack. Sätter en hjälm på huvudet. Spikar på knogarna. Den ena lägger sig på rygg med breda ben. Den andra lägger sig på rygg över honom. När de sen ligger där, dessa två cirisklädda gladpacksmän. Den ena med den andres dolme i korsryggen. Så sätter de fart med sina spikförsedda knogar. Tänk er att åka, grabbar, i 120 blås med en annans apparatur precis i korsryggen hela tiden. Skulle ni vilja ha medalj i det, allvarligt talat? Aj, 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 wow. Och här kommer min manager tillbaks. Jo visst. Nej, det är så. Och jag vet inte, det här med namn, det fascinerar mig, alltså, för att jag vet inte hur många här, men jag är lite sportfreak som sagt. Jag satt för några veckor sedan då och såg den här Super Bowl från Amerika. Amerikanska finalen i American football. Det ena laget hette Washington Redskins. Det andra laget hette Buffalo Bills. Jag menar, hör ni vilken macho-grej det här är? Alltså om vi jämför med våra svenska velourhjärnor som vi har här. Vi är ju förstörda av språket, va? Det blir... Washington Redskins. Buffalo Bills. Vad heter det här? Brommapojkarna. Jag är ute och sparkar boll med Brommapojkarna i lördag. Brommapojkarna, va? Det är med Washington Redskins. Vad heter nu det? Jag såg där Swedish Ordnance hade problem. Va? Det tror tusan att de har problem. Vad heter senaste vapensystemet? Bamse. Ja, jag är ute och skjuter med mitt Bamse. Jag har varit och tränat med Brommapojkarna. Nu är jag ute och skjuter med mitt Bamse, ja. Och det räcker ju inte med det. Som inte var söndervaloriserade nog. Så kommer man in i sovrummet sen på natten och så ska man köra lite säker sex då. Och vad sätter man på sig då? Namn. Allvarligt tala. Va? Man kan inte skjuta med Bamse, träna med Brommapojkarna och älska med namn. Det finns gränser! Nej, men det jag funderar över, Peterbor och allting. För vi är ju underläge, vi norrlänningar. Och det beror på att, jo det är vi, i antal. Det beror på att det föds för lite barn i Norrland. Och jag funderar mycket på anledningen, varför är vi inte så erotiska i Norrland? Och jag fick svaret när jag var i Dorotea. Jag var uppträdde för kvinnoföreningen i Dorotea. Alla kvinnor i Dorotea var med, två stycken. Och då fick jag, efter jag hade uppträtt, och de tyckte det var jätteroligt, båda två, och de skrattade. Och då fick jag då beviset på varför vi är så få i Norrland. Jag fick nämligen deras turistpresent. Det är alltså en toppluva. Och jag vet inte hur många kvinnor som blir sexuellt attraherade av mig. Det kanske finns någon liten pervers varelse. Jag hoppas och hoppas. Nej, jag förstår. Det är lite, kan vi få, Leif, nu har jag retat dig lite. Kan vi få ett förslag på hur jag ser ut? Som en konferensier.
Ja, ungefär. Ett annat förslag som jag har, det är en av de sju dvärgarna, Toker, om vi känner till honom. Det är ganska fint. Men jag förstår att du inte, du börjar till och med titta på Leif igen, och det är ju, då är jag inte vacker, det har jag förstått alltså. Det är helt klart. Men det lustiga också med oss norrlänningar, att så fort det blir minusgrader så tar vi på oss de här mössorna. Och sen tar vi på oss något som är ännu värre, för ni tjejer, ni gillar ju en karl. Dels kan han vara lång, så det är ju uteslutet för mig. Men så kan han ha smal och fast stjärt. Det är oerhört sexigt. Det vet du. Du behöver inte sitta och nicka hela tiden. Det är så roligt när man i ögonen på tjejer kan se att de tänker på något speciellt. Ja. Mel Gibson, var är du? Jag tyckte det var himla fint alltså. Jag är verkligen imponerad. Men det var nog bara jag som tyckte det, för att när vi landade i Stockholm så var det bara jag som applåderade på hela planen. Jo, jag gillar det jättemycket. Men jag undrar, jag är inte flygrädd heller som många är. Alltså. Men jag undrar så här, om det nu är så ofarligt att flyga så de säger, varför måste de tjata så mycket om säkerhet hela tiden? Det är det enda de tjatar om på flygplanen. Vi är väldigt måna om säkerheten. Vi har en säkerhetsbroschyr framför oss. Nu ska vi ha säkerhetsgenomgång. Och så har de säkerhetsgenomgång med oss. Passagerarna, gå in till piloten och ha säkerhetsgenomgång för passen. Jag kan väl ingenting göra. Det är mycket farligare att köra bil, men jag har aldrig varit med någon som har haft säkerhetsgenomgång i bilen. Denna Toyota har 4 nödutgångar. Handbromsen kan i nödfall brytas loss och användas som flythjälpmedel. Och så detta evinnerliga tjat om flythjälpmedel i ett flygplan. Om man är flygrädd är väl man inte rädd för att drunkna heller. Det är ju absurt, det finns flytvästar. Alltså att dela ut flytvästar på ett flygplan är lika dumt som att dela ut fallskärmar på Silja Line. Jag menar, okej om man flyger över Atlanten. Om man flyger över Atlanten kan man möjligtvis förstå det. Va? När man flyger inrikes mellan Malmö och Stockholm. Det ska till en fruktansvärt skicklig pilot och lyckas störta i en sjö på den sträckan. Det kan jag säga om en gång. Alltså. Men vi är ju så enormt disciplinerade, vi svenskar, så jag lovar att om planet hade störtat någonstans där på småländska höglandet så hade samtliga 4 överlevande kommit ut med flytväst. Ja, jag har flytväst. Titta, jag har flytväst. Ja. För mig är diskretionen hederssak. I'm simply mad about the boy. Vad tycker ni om kloppen, va? Jonas Gren, det levande dragspelet. Stopp, mina hörn. Det blir konstigt med att jag beåldras. Jag är snart 30, det blir inte konstigt, men det är kroppen åldras, man måste ta det naturligt. Det är ingenting att bråka om. Jag är 30! Jag är nästan död! Så jag har sett ett årskort på gym. Vet ni vad det kostade? Det kostade 7000 kronor. Men 7000 kronor, vill ni veta hur mycket 7000 kronor är? För 7000 kronor får man en 2 veckors lyxsemester i Florida. För 7000 kronor får man en Mitsubishi-video som tar både det europeiska och det amerikanska videosystemet. För 7000 kronor får man en halvtimmes kundbesök från Televerket. Alltså 7000 kronor är en ofantlig summa pengar. Och vad får man då för 7000 kronor på det här gymmet? Man får en springmaskin som simulerar spring. Man får en roddmaskin som simulerar rodd. Eller som det heter på svenska, rodding. Och spring heter springing.
Man får en cykelmaskin som simulerar cykling och man får en trappmaskin som simulerar trappgående. Alltså jag bor högst upp i mitt hus. Fem trappor upp. Nu för tiden tar jag alltid hissen. Har jag betalat 7 000 spänn för att gå i en trappmaskin. För det är fan! Tänker jag ödsla bort mina sina muskler i de vanliga jävla kommunisttrappor. Får jag säga en till grej om det här gymmet också? Att när man går på, det bara att det är lite alltså, att se mig träna, det skänker en ny innebörd åt ordet patetisk. Liksom, jag tränar, en, det är två, det är tre, det är aj, det är allting. Och hur mycket jag än tränar ser jag ändå ut som Grodan Kermit. De är jättekärva på mig, varje gång jag kommer så sätter de på liksom, now they're up a child. Tycker du att jag är ful? Nej. Nu är mina bebisar, var det dags för nästa? Kommer just det, ja. Tack för att, åh gud, det sitter, det står 3 militärpoliser där borta som alla liksom trånar efter min nakna kropp. Så det är väl bäst att jag går dit.